Klubbhuset, bloggen här, Niklas Gide, kul att se er igen. Precis klarat av ett träningspass. Nu för tiden så blir det lite löpning och sen lite egen fysträning här hemma i huset. Vattenflaska med, naturligtvis, har inte druckit så jättemycket. Det var inte så jättetufft pass idag, men gäller att hålla igång. Snart är det ju media-SM, då blir det comeback på banan. Ska möta Patrik Jansson, AIK-målvakten, världsmålvakten. Som ska få jobba väldigt, väldigt hårt. Kan ju Janssons svagheter. Han har ju väldigt tufft för de här lobbarna. Du vet att man drar väldigt långsamma, långa, höga lobbar. Så det ska jag göra på Jansson i media-SM. Därför har vi sprungit och sen kört lite sit-ups. Hoppas det går bra för enas i innebandyn, i pojklag, flicklagsserie, i division 5, division 4, division 3. Allt vad det innebär. Helgård där i division Hållandhus. Han är etta nu och är på väg upp till Superligan, den gamla räven. Och framförallt för i Superligan också då. Satt och tänkte på det här med Superligan. Och träning. Jag tror inte lagen tränar speciellt mycket hårdare än vad vi gjorde på vår tid. Kommer ihåg när jag flyttade upp till Pixbo. Det var 95-96. Det var nog bland det hårdaste fysträningen jag gjort som vi höll på med på den tiden. Runt i Mölnlycke och i Skat och Göteborgsområdet. Körde stenhårt de första 2-3 åren där. Och det gav rätt bra resultat. Det var faktiskt inte speciellt mycket hårdare träning med AIK. Och då i slutet av 2000-talet där. Så innebär att ni behöver inte köra så mycket hårdare. Och varför undrar ni då? Jo, säger jag, på grund av omgångarna. Det är ju bara 26 omgångar man spelar. Från slutet av september eller början av oktober till mars. Inledningen av mars. Det är ju helt galet egentligen om man tänker efter. Det var ju som Varberg nu då som fick stryka Pixbo 7-1 i Lisebergshallen. Och har 2 veckor till nästa match. 2 veckor då vi ändå är inne i slutspurten av serien. Då ska laget bara vara hemma och träna och träna och träna. Katastrof. Enligt mig så ska det ju naturligtvis vara en match i veckan minst. Och till och med två så hade det ju varit det bästa då. Kom ihåg, vi tjatade mycket om det där när vi spelade också. Att vi ville ha fler matcher. Tyvärr räcker nog inte intresse till då att det skulle vara fler matcher. Men publiken måste ju ändå veta att jaha, nu är det match om en vecka hemma. Eller i alla fall om 2 veckor då, och speciella dagar då, så att man hittar dit. Tänk vad supporter till Varberg nu. Ska man ha koll på när det är match? Det går ju inte, det är helt omöjligt. Det kan gå 3-4 veckor innan det är hemmamatch. Och då drar man inte dit någon ny publik och drar inte dit den här gamla trogna publiken heller. Nu är ju Varberg jäkligt bra på att dra publik då, så det var ju ett dåligt exempel. Men ni fattar säkert vad jag menar. Spela lite tajtare, jag som bandin kanske, som kör igång betydligt senare. Nu drar man igång sina kvartsfinaler och där spelar man ju en eller ja, 2 matcher i veckan då. Det blir bra för spelarna, man behöver vara bättre tränad och bra för publiken också. Så kanske ska titta på den gamla utebandin, vad som gäller egentligen, och föra över det till innebandin också. Ett litet tips, annars brukar mina tips vara rätt värdelösa, framförallt när vi snackar Superligan. Nu har ju AIK och Varberg hamnat i tuffa lägen där om den sista slutspelsplatsen och det vore en riktig bomba som Tyresö tog sig hela vägen. Det skulle väl vara en av de större skrällarna i Superligans historia som jag ser det då, om de tog sig till slutspel före AIK och före Varberg. Det blir intressant att följa det där. Något annat som är kul att följa, det är ju Superligan på TV där när TV4 rockar igång då med Patrik Skoglund vid spakarna. Ni vet han som aldrig knyter slipsen utan som hänger så ut som han precis har varit på krogen. Men det har han inte varit, för han har varit hemma och pluggat på. Och han är jävligt bra på att kommentera innebandy i Skoglund. En annan sak ni kan notera, det är ni som kommer vara på banketten där nere i Malmö då, när Skoglund kommer rocka loss efter SM-finalen. Senast jag såg oddset där nu så var det 1,03 att han skulle ha röda byxor på sig på banketten. Gå in och lägg mycket pengar på det, för han kommer ha de där röda byxorna, jag lovar er. Men skit i det i Skoglund nu. TV-sändningarna är viktiga. Det var väldigt kul att se i måndags Helsingborg som demolerade Storvreta. Vann ju 7-3 där. Det var inget snack om saken. Redan avgjort efter en period. Imponerad av Helsingborg. Spelade ett smart spel. Tog bort Storvretas crosspassningar. Öhman, Kånen försöker alltid slå dem där. När det var stängt, då fick Storvreta det jobbigt. Och intressant att följa Helsingborg. Och framförallt kul att se Linus Nordgren där. Han har varit med ett tag nu då, men han kommer bli jäkligt, jäkligt bra. Han är redan hur bra som helst. Stark, snabb, teknisk. Och det är väl bara det här som saknas kanske i huvudet där nu då, att få de här tuffa matcherna. Han får inte så många när han har spelat i Helsingborg. Man har precis, om man ens tar sig till slutspel, så har han åkt ut ganska raskt där. Så han behöver få hård träning mentalt också. Annars så får han byta lag där och komma till ett lag som går lite längre och
fightas, så kan han nog bli en av världens bästa spelare, det vågar jag säga. Jag gillar det han visade upp där nog. Annars är det intressant då när slutspelet är på gång naturligtvis. Det ska vi hårdbevaka här på bloggen också. Och ett lag som var väldigt framgångsrika under slutspelstiden, det var ju Haninge. De vann ju 3 raka år innan vi lyckades bryta det med Pixbo 0-1-0-2. Men min fråga till er på bloggen här, det är: vilka spelade där i Haninges första femma som var så framgångsrikt de åren? Vilka var det och vad hette målvakten? Maila in det svaret till info@klubbhuset.eu så kommer Danne bli skitglad. Han vill ha jättemånga mejl. Så kan ni vinna ett träningskit. Inte just det här Adidas, men Danne fixar någon tröja, byxor och strumpor då. Som inte jag har haft på mig idag här hemma nu när jag har kört fys. Men ni får strumpor också naturligtvis. Så har ni ett helt kit och kanske ett tandband också. Maila alltså till info@klubbhuset.eu. Nu ska jag gå och duscha, så sköt om er. Ha det gott allihopa och kör hårt där ute. Tänk på, fys och innebandy ger resultat.